Vill du inte vara med? Vill du inte det? Nej. Hej allihopa, välkomna till en ny video. Det var länge sedan jag la upp en video nu, men det är för att det är mitt i tentaveckan. Jag ska faktiskt göra tenta om typ 1,5 timme. Men jag tänkte att en månadens trick måste vi hinna med. För att det var ju en hel månad sedan senast. Denna månaden så kommer vi göra två olika grejer. Där ett är ett trick, ett önsketrick faktiskt, från en tjej som heter Vilma. Och det andra är en typ av rutin eller kedja. Alltså ett sätt där man sätter ihop olika trick till ett stort moment. Så det är det vi kommer att gå igenom idag. Men vi kommer börja med det första tricket då som Vilma önskade. Och det är byga. Hej, oj. God dag. Då kör vi då. När jag lärde in byga så hade jag klickor som vanligt och godisbit. Med godisen i högerhanden och tar den framför hennes mun. Se till att hon står upp och det gör jag lätt med en hand lite under magen. Oj, inte idag tydligen. Sälla. Så. Och den handen har jag där samtidigt som jag klickar under den. För ner högerhanden mellan hennes framben. Och klickar när hon gör den form av rörelse som jag vill ha. Och det är, när man gör så här är det väldigt många hundar som lägger sig ner. Det är därför jag har handen under magen på henne. Vi testar igen. Och då vill jag ju att hon ska komma upp igen. Så. Kan du backa lite förresten? Så, och så kommer det. Sådär. Högerhanden med godis. Vänsterhanden under hennes mage. Och klickar när hon gör rätt position. Vi kan se hur det ser ut om jag inte har vänsterhanden under hennes mage. Vi ser att hon lägger sig ner, vilket jag absolut inte vill. Vi testar med handen under magen. Bra, duktig du! Och då får hon belöningssignal när hon gör rätt rörelse. Och som nu när hon till och med ligger kvar. Kan jag belöna henne igen? För det här är helt rätt. Ja, och så fortsätter man efter ett tag. Lägger vi på kommando, som jag kan visa nu. Om du står upp, kan du... Vänta, kom upp. Bra. Samtidigt som hon gör rörelsen säger jag kommandot. Buga. Bra. Duktig tjej. Och då är det mycket grejer som händer, så det kan vara rätt så svårt för matte att veta liksom, när allting ska hända. Men det är bara att göra sitt bästa. Det blir säkert bra. Testa igen. Buga. Bra! Vad duktig du är. Och om man har tur så kan man göra det utan att ha handen under magen efter ett tag. Men man får liksom öva bort handen långsamt. Till slut så hoppas jag att det kan se rätt ut för er. Nu tänkte jag att vi ska se om hon kan göra det utan att jag har handen under hennes mage. Men jag är inte säker på att detta funkar. Så ni får vara snälla mot oss. Kom här tjejen. Så. Sälla. Buga. Vi ser att hon vill gärna lägga sig ner. Och det är väldigt vanligt. Upp. Stå. Bra. Stå. Vi testar igen. Bra. Rätt så. Duktig du. Buga. Bra. Inte lägga sig ner. Hon var nära att lägga sig ner efter att hon fått belöningssignalen. Men då försökte jag att peta lite på henne för att visa att nej, det gör vi inte. Det är inte det vi gör idag. Duktig du är. Rätt så. Vi testar igen. Buga. Bra, duktig tjej. Ni ser att jag för handen långsamt framför henne, precis som jag gjort redan från början. Så att det är förmodligen den här rörelsen som hon förknippar med att hon ska göra det. Och efterhand är det själva ordet buga som vi vill hon ska förknippa det med. Så att de här två kommer att byta ut varandra efterhand. Sända, stå. Är du trött idag eller vad är det? Du är jättetrött ju. Nej. Oj, stå upp. Stanna. Buga. Bra, vad duktig du är. Så. Tack så mycket Vilma för att du önskade denna videon. Om det är fler som vill se andra trick så får ni jättegärna önska. Det är bara att kommentera här nedanför. Nu tänkte vi visa den här andra grejen som vi skulle göra då. Alltså en kedja eller en rutin. Och det är ju då när man sätter ihop flera olika trick och får det till att se väldigt sammanhängande ut. Och vi har egentligen bara övat in en kedja än så länge. Men det är med de tricken som ni tyckte där. Det är med de tricken som ni kan ha sett i våra andra videos. Och om ni inte har sett de videosarna så finns de här uppe. Och det är ju då bland annat ekorre,
Sen är det ett vanligt trick som ligg. Och sen kan man använda sig av pang. Eller rulla runt. Och det rullar runt vi kör på slutet nu. Så jag tänkte bara visa hur vi har satt ihop de här. Och ge lite små tips på hur man kan göra. Det som gäller är ju då att man belönar först när hela rutinen är klar. Men du kan ju berätta för hunden att den har skött sig bra emellan de olika stegen. Jag ska visa, det blir nog tydligare om jag bara visar. Zelda, ekorre. Bra, duktig, Li. Rulla runt. Bra! Nu rullar hon in i benen, men själva rutinen klarade hon av. Och när hon var helt färdig så klickade jag, och då fick hon godis. Men om ni hörde och såg så berättade jag för henne att hon var duktig emellan de olika stegen. Vi testar igen när jag inte är i bild. Zelda, ekorre. Bra, ligg. Rulla runt. Bra, tack. Duktig. Ekorre. Bra, duktig, ligg. Bra. Rulla runt. Ja, rulla runt. Bra, duktig tjej. Det var allt för oss denna gången. Hoppas att ni gillade videon och att ni lärde er något lite nytt eller fick något lite tips. Och gör gärna som Vilma som sagt, om ni vill önska trick så skriv det här nedanför i kommentarerna. Och om inte annat så ses vi igen nästa månad med ett nytt trick. Puss! Kan du vinka? Vinka!